Hej. Det är så att vi vill varna er för epilepsianfall. Det finns väldigt många bilder, grejer som kan skada er om ni har epilepsi. Tackar. Smoke weed every day. Smoke weed every day. Den där grabban är för fan godis ju. Now point your fingers up to the sky and talk through your nose way up high. Spin and dip and jump and gabort and finish it off with a laugh and snort. Vad fan är det sätt?